Johannes är en 20-åring från Södermalm i Stockholm. Han lever med en sjukdom som inte många män drabbas utav. Det normala värdet ligger mellan 9 och 16. Som ni kan se på den här analysen så ligger Johannes på 24. Väldigt få män drabbas utav denna missbildning. Vi har ju studerat väldigt mycket inom detta området. Detta är ju en missbildning som bara 2% utav världen har. Detta kan ju bli långvariga problem om att göra någonting åt det. Grabbarna i klassen tyckte ju inte om honom. Och de gav ju honom smeknamnet som hästen och gnäggaren när han gick förbi. Flickorna var ju lite mer snälla och accepterade honom. Skicka in ditt bidrag redan idag. Du kan göra skillnad.